Kristoffer Karlsson. Dan Keat. En bra boll och ett riktigt bra avslut! 1-0 för Falkenberg. Stefan Rodevåg i den fjärde matchminuten. Vilken träff han får! Det var ett förstklassigt avslut. Och nollan är spräckt för Kristoffer Källqvist. Och det är matchupptakten när Stefan Rodevåg gör sitt andra mål för säsongen. Det är Dan Keat som byter sida. Och Rodevåg med ett strålande avslut. Ja, det där är ju en stark kandidat till årets mål.